Och nummer 1. Så just nummer 1 gjordes Havnar Finnlaga Fjelllapa. Vi lyssnar på den här. Det är nog. Tack för det. Ja, och medan det handlar så kan vi skriva bra att i morgon börjar kaffejobb klockan 7. Och här är det Line, Tjapinko och Smartjenton som färrar kappas. Och som sagt, vi vana att tiggare som har en kapacitet som blir framsynningar och vi vill öka pengar till som sagt med bra avlikare vedra idé. För du kan och för inte kan. Så får jag just scrolla på igen. Tack för det. Som sa vi det. Vi har finnit fædre agenten til Havnar Finnlaga Fjelllapa og til lukke vi godt någon og vi steiber nå. Tack för det. Hva har de gjort til at vinne der? Vi har berättat synter, vi har finnit vimmärsingar från domaren så har vi så rättat det. Och så börjar jag träna allt härst. Ta vänner sig till träna harst, är det så ordentligt harst? Ja. Hur snägg var för en vikna? Fyra. Och är det alla raskare med upp till töjna och såret? Ja. Ja, bara är det raskare med upp till töjna? Ja, helt säkert. Ordentligt. FM heter, skal ta eisen tagast. Det hoppas jag, ja, men nu är kappen om du blir här så man måste kämpa sig för att vinna det här. Passar serien var asynde brötter, kunde vi vanta airbrödingar till FM? Ja, vi får vimmärsingar efter från domaren så man ska nog berätta det syndra resten, ja. En affär till lukke godt någon och steiber någon och gå ett i FM. Tack för det. Tack.